I was taking a bath, long about a Saturday night. Rubbed up, just relaxing in the tub, thinking everything was alright. When I stepped out the tub, put my feet on the floor, I wrapped the towel around me and I opened the door. And in a split splash, I jumped back in the bath. Well, how was I to know there was a party going on? There was a... They say Choklad. in Denmark, it's Ja, vi går från danska till svenska då. Mm. Ja. Det här med att ljuga hela tiden, det gäller inte att få folk att tro på lögnen utan se till att folk inte tror på någonting längre. Kan man inte skilja mellan sanning och lögn så kan man inte skilja mellan rätt och fel. Mm. Och ett sånt berövat makten att tänka och döma. De är, utan att veta om det och utan att vilja det, helt underkastade lögnens herravälde. Med ett sånt folk kan man göra vad man vill. Tror man på det? Ja, det tror Jag tror det är dagens sanning, ja 4 precis. april kan man säga. TV4 SVT aprilskämt och då bytte sina programledare. Det var totalt misslyckat. Det är ingen som såg något. Det är någon som brukar titta som vet. Så har de gått nytt år till varandra om man tror. Know that April Fools is actually our real New Year's. In case you're new here, there are actually 13 months in a year, with each month consisting of 28 days. The calendar we use today has, for some reason, been altered to create these uneven months and has completely thrown us out of rhythm. Before our new calendar, we would follow the 28-day moon cycle. Just think about it. It makes perfect sense. If every month had 28 days, the month would always start on a Monday and end on a Sunday. You can't tell me that doesn't make more sense than it beginning and ending on a random day. Even when we look at the meanings of the names of each month, they tell us how wrong the current calendar is. April 1st, or April Fools, is actually symbolic to us being fooled into thinking that January 1st is really the new year. We are connected to nature in more ways than you can believe. And when we follow nature, it shows us that the real new year is in spring. What's significant about spring? Well, it's when the earth comes alive again. The flowers, the trees, and even the grass begin to blossom and grow back. It's a sign of a reset. So why have we been told otherwise? Well, that's for you to decipher. Han lägger ner verksamheten, inte för att jag tror att det spelar någon större roll. Lever han, tänkte jag säga. Det vet vi inte heller. Men hur det var så skulle hans dotter gå in istället för honom. Så jag vet inte om det är något stort hårt slag mot globalismen direkt. Det håller jag nog inte med. Ja, som sagt, Liberalerna pratade vi om förra veckan att det gick inget bra för dem och nu är det 3 stycken som var bra. Då kanske det går riktigt bra för dem nu Ja, då. det kan så vara. Blir jag med en annan fobi? Ja, hon bananfobi i mitten. Det var inte så bra för Centern heller. Efter Dimöken slutade var det ingen som vill vara partiledare för Det är ingen Centern. som vill axla de pumpserna. Nej, det är inte det. Nej. Nej. Men Federley ska i alla fall göra comeback. Ja. Ja. Är han särbo numera då? Och det vet jag inte faktiskt. Nej. Rollfabrik, ja du. Nya regeringskoalitionen i Tyskland. De vill faktiskt förbjuda lögner. Alltså det där har de inte tänkt igenom. Inte för 5 öre. De kommer ju inte kunna öppna käften efter det. Nej. Det kommer de inte kunna göra. Jag brukar anmäla de här när det är dags att vaccinera sig på Facebook. De där kampanjerna. Jag brukar anmäla dem för falsk marknadsföring. Eller vad säger man? Ja. Lögner. Mm. Men jag får inget svar på det. Det är ungefär som det här. Ja. Eller som EU nu som ska ge 1 mångmiljardbot. För att de faktiskt är så att de håller på med desinformation. Jag vet inte om jag tycker det här. Om jag säger någonting så är det ju inte YouTube som står för det. Nej. Det är jättekonstigt. Ja, det här är märkligt. Ja, mycket märkligt. Ja. It's not preparing for war. It's preparing for collapse. Let's be honest. And let's stop pretending this is about defending democracy, because it's not. France, Germany, the UK, these elites aren't gearing up for war with Russia because they care about freedom. They're doing it because their grip on power is slipping, and fast. Their economies are breaking. The middle class is crushed. People can't afford rent, food, or heating. Yet instead of helping, they're dumping billions into weapons. And now they're panicking.
They sanctioned Hungary, a full EU member, because Orban refused to send more money to Ukraine, a country that isn't even in the EU. Let that sink in for a second. They punished a sovereign member state for not funding a foreign war. That's how desperate they are to keep this agenda alive. Meanwhile, Slovakia is breaking rank, Poland's pushing back, the AfD is rising in Germany, and France are doing everything to stop Marine Le Pen because the people support them and the elites can't stand it. So what do? They call them extremists. They smear them. They arrest them. They try to erase them from history. Why? Because these are the voices of the people, and that terrifies the establishment. So they fall back on the oldest trick in the book, crank up the fear, blame Russia, push for war to cover for their own failures. But the threat isn't coming from Moscow, my friends. It's coming from within, from the millions of people across Europe and the US who are done being lied to, used, and ignored. And yeah, it's happening in America too. The media repeats the same script every day, and Trump, he's the one punching holes straight through it. So what do? Well, we don't scream, we don't riot, we speak the truth. We ask the right questions, and we stop playing along. Because when enough of us refuse to lie, the machine breaks. And you know what? They know it. När sanningen blir statlig och lögnen godkänd. Det handlar om en artikel i DN där det finns en Åsa Wikfors som är en akademiker då. Hon skriver om det att begreppet desinformation, skriver hon om, bygger upp ett resonemang som i praktiken legitimerar censur så länge det utövas av rätt personer. Det är väl det de vill ha hela tiden. Ja, och hon är professor så Ja, hon vet. hon är kan. professor, hon vet. Och Stefan Löfven, han vet också. Ja, den dum fan. Han la ut det här 1 april. Ah, Han vill inte vara kvar på Facebook. vem bryr sig? Nej, Intresseklubben noterar. Facebook undergräver demokratin. Wow. Ja, men det gjorde klagade de inte på förut minsann. Nej, men då var det oss de censurerade. Ja. Så kan vi kolla på BlackRock för de är demokratiska. BlackRock is mutilating children for profit and nobody cares. They own a healthcare company called Eli Lilly, and this company specializes in gender-affirming care to minors, which means if a 10-year-old boy thinks he's a girl, they have no problem cutting a certain appendage off of him. BlackRock has profited $771 million from simply holding Eli Lilly stock over the past 5 years. And from now on, I buy every stock that BlackRock does because it's easy money. If you want to do the same thing, go to borsfinance.com. Den här är ganska Ja, rolig. det var lite skojig. Dörrhandtag med ett hänglås så att man kan få sådana associationer. Ja, det här är i varje fall USA AID som stänger nu. Ja, Mm. det tycker vi inte gör något Nej, det faktiskt. tycker vi inte. Och de här handslagen, ja, ni kan ju titta på dem själva så kan ni ha en egen uppfattning vad ni tycker ni ser. Ja. Ja. Ericsson rensar bort mångfald och inkludering. Jo, Nu så blir det bara enfald. Ja, Ah. Men det är ju jättebra. Det är många som är väldigt nöjda med det här. Aftonbladet till exempel. Ja. Ja. John Sherman. Han tycker att folk ska säga sina Ericsson-aktier. Ja. Ja. Han tror att de har dem för att det liksom är politiskt rätt eller fel. Han tror att Ja. de har dem för att tjäna pengar. Nej. Ja. Ja. Och Region Gävleborg ska sluta med i varje fall med den externa HBTQI-certifieringen. För den är dyr och ineffektiv. Nu ska Ja. de ha egna rockar. Internrockar. Då kanske de kan säga att de har haft det fast de inte har haft det egentligen. Eva Lindberg så hon säger att det är en katastrof. Och jag vet Ja. inte om hon säger att det är utbildning som extern som är katastrof eller att de slutar med den Nej, externa. det vet inte jag riktigt. Men jag heller tror det är det faktiskt. senare. Ja, jag tror jag också. Ja, och Wallenberg ska hjälpa Vänsterpartiet. Ja, den här är fin. De får gå på regeringsskol. För Anders Borg. Verkligen skapare. Ja, jag har mina misstankar vad det handlar om. Det var ju Vänsterpartiet som gick ut och sa att man skulle bojkotta de dyra matkedjorna. Ja, just det. Ja, och det tyckte inte Wallenberg var någon bra idé. För det läste jag också att de inte tyckte. Nu får de gå kursen Nu på får man Wallenberg. kursen. Ja, Ja, sen har ju han ja, i Finland ja.
Finske stubben. finska trubben, Ja. som sa det att Putin ringde och gratulerade honom när han vann presidentvalet, så skulle han inte ens lyfta luren. Men nu har han gått en golfrunda med Trump. Ja. Så nu är han redo för samtal med Ryssland. Ja. Kan inte vara roligt att vara de här gubbarna längre. Ja du. Så han är väl lite covid-vax. Nu Ja. för tiden får man prata om det, tror jag. Ja, jag tror det också Ja, faktiskt. för när det står till och med på TT Nyhetsbyrån, de skriver det att man inte ska vaccinera alla. Nej, bara de som är 80 och uppåt. Ja, Eller om man är 65 till 79 år daglig hjälp hemma. Eller bor på särskilt boende för äldre. ja. Då ska man Det vaccinera vill sig. säga de som är dyra i drift. Får man säga ättestupa i samma mening? Ja, det kan man faktiskt få göra, för det är precis vad det är. Jag har tagit 10 stycken sprutor. Behöver jag verkligen en till? Ja du, har du tagit 10 så kan du lika gärna fortsätta. Ja, rätt vad det är så får du hjälp på. Hej, Axel Berglund, jurist. Jag undrar hur det kommer sig att Magdalena Anderssons regering lät införa vaccinpass i december 2021, när vi vid den här tidpunkten kände till att det förekom allvarliga biverkningar från vaccinen. Vi kände också till att vaccinen inte förhindrade smittspridning, och dessutom så hade ju vid den här tidpunkten alla i riskgrupp fått möjlighet att ta sina vaccindoser. Tack. I princip så står det så här. Det här är alltså 1984, 1 juni 1984. Det är många år sedan. Ja. Väldigt många år sedan. Typ 40. Att man får inte ha några funderingar på om det är säkert och effektivt när det gäller vaccin. Nej. För man måste ha infallsvinkeln att det här ska vi kunna utnyttja in absurdum för all evig framtid. Med ett snack om att det har med nationens hälsa att göra. Fan. According to VAERS, there have been 38,000 deaths from these COVID shots. So under normal circumstances, the FDA would have pulled it. But instead, they've doubled down. They've put the shots on the childhood vaccine schedule. All babies are expected to get 3 COVID shots by the time they're 9 months old. The shots are still under EUA status for this age group. So under 12, they're not even fully approved by the FDA, and yet they're on the vaccine schedule. And according to the CDC, 9 million American children have gotten the latest version of these COVID shots. Actually? Yes. Yes. Still? Yes. 9 million. 12%. The concern I have with these kids. So we know myocarditis. Wait, this is going on right now? Yes. I think we voted against this, Yeah. correct? I don't know. You're very diplomatic. But I'm just stunned to learn that that's happening right now. Yeah. Could this be shut down? It should have been shut down a long time ago. And you know what's the 9 million babies have had COVID shots? yeah, well, children. Children. Minors. Mm-hmm. En vän som jobbar i hemtjänsten här i Sverige. Hon har skrivit, jag utgår från att det är en hon, på sin Facebook. De gamla dör som flugor här på mitt jobb. De har precis fått influensa A-vaccinet och en sköterska reagerar på att hon har gett en dam sprutan och sen dog hon någon vecka senare. Och på dörren till boendet står det varning för smitta. En annan vårdtagare knaprar beroendeframkallande läkemedel och nu ska de försöka fasa ut det och då får de jättesvår abstinens. Oj. Ja, men vad är det som pågår med våra gamla? Författaren till det här har själv jobbat i äldrevården och sett de enorma mängder med så kallade mediciner som ska knapras hela dagarna. De gamlas kroppar är förgiftade och deras stackars lever kämpar och lymfsystemet går på lågvarv på grund av alla gifter. Och så har de ett stillasittande liv så lymfarna orkar inte ta hand om gifterna. De dör inte av ålderdom. De dör av förgiftning. Och så slänger vi på ett litet influensavax på toppen där också. Ja, och sen så kan vi ta ett covid-vax i den andra då, när vi ändå är G. So tragic that the flu shots are believed to be, people line up. They give them to 60%, right? 60 to 7, upwards of like 70% of elderly people get the flu shot every year.
and it kills off a portion of them on day zero. It's got a day zero kill record. It's in the Medicare data, and nobody's saying a damn thing about this. They're all assuming that these vaccines are safe and effective, and that it's that's not the case at all. Du, den där stämpeln, 29 december 1951. Ja. Vaccination. Bevisad värdelös och farlig. Ja. Efter 45 år av registrerad statistik. Det är alltså från 1906 då. Ja. Det här visste man alltså redan för 100 år sedan att det är värdelöst. Ja. Tror du vilken vaccination det är? Kan det vara densamma som den här skriver om? Det kan det vara. Smittkoppor. Det här är från en Colorado newspaper nummer 133, 2 februari 1909. Då var farmor 14 dagar. Det är en läkare som säger att han har aldrig träffat på cancer före de började att vaccinera människor. Nej. Och han har aldrig träffat på en cancerpatient som inte var vaccinerad. Nej. Men de var ju så dumma på den tiden. Ja, de visste ju inte. De visste ju ingenting. De kunde inte bygga pyramider heller. Nej, inte det kunde de inte. Inte 1909 kanske. Chain of history we have, we see a consistent a chain of events of humans behaving poorly for their own motives of power and control. So again, this is a result. This planet is definitely hurtling toward planetary omnicide. And Alex, you're completely correct to say this isn't just climate engineering. No, it's weather warfare, it's chemical warfare, it's biological warfare. And when we have elements like polymer fibers and surfactants and also graphene in this mix, and those are used as biological carrier platforms to carry a pathogen from the cloud to the ground. Why would we think they're not waging biological warfare on us as well, along with weather warfare? They certainly are. And we see agricultural regions, Alex, being targeted systematically. There's no question this is not an accident. It's not just a consequence. It's a targeting. And we know the Pentagon has done thousands of tests of how to deliver microbes from high altitude, putting them into these different solutions. And then we know about thousands of declassified things up into the 80s. They stopped after that. Of the New York subway, the Army spraying deadly biologicals on people, bacteria, Native American tribes. I mean, it's been going on constantly. This is a mad scientist cult. You're completely correct. In fact, the world's second most recognized climate engineer, Dr. Ken Caldeira, former DOD scientist, has stated on the record, we own the audio of him stating this, that one of his functions for the DOD was to design methods of spraying pathogens into clouds to infect the populations below. Then we have the CV-19 outbreak, 85 countries in 3 days. That's indicative of an airborne dispersion of these elements. We have Italian researchers that identified CV-19 attached to airborne particulates. All these dots connect. And you're also correct historically. Even as far back as 1977, according to the Washington Post, the U.S. military had conducted no less than 239 open-air biological tests on innocent, unknowing U.S. civilians without their knowledge or consent. Business as usual, Alex. You're completely correct. And that was only because some of that came out in Congress. That was just the tip of the iceberg. Den killen som pratade där, det är han som är från geoengineeringwatch.org. Han har hur mycket som helst på sin hemsida om det är av intresse. Och så pratar han ju om att det är grafenoxid i det här som de sprayar ut. Och ja, det är det nog med största sannolikhet, för det har de till och med patent på. Ja, varför skulle man ha patent på någonting man inte använder? Nej. Grafenoxid nanopartiklar får cloud seeding patent. Och det är alltså taget 2022? Japp. Så det är inte ens gammalt? Ja, det är så vidrigt. Nej. Det är också någonting om det här. Om man tittar på den där till högra sidan där står i röd ruta där cloud seeding, grafenoxid, nanopartiklar. Tror vi att det är hittepå? Chemtrails? Ja, det är konstigt när det är domar om att de ska stoppa att det är hittepå. Det är konstigt att de gör så med konspirationsteorier. Ja, det är jättekonstigt. Ja. Det här är lite skit som är i, det här är från Florida. Den här dimman som var överallt. Ja, det är ju inte länge sedan. Nej, som de har analyserat. Okända biologiska livsformer, superhöga nivåer aluminium och andra metaller. Trevligt, hörde du. Aluminium vet ju är jättenyttigt att få i sig och på sig. Ja. Och här är det något som inte är varken snöblandat regn, snö eller hagel, skriver de.
Det var nästan som någon sorts gummikul. De kunde liksom rulla med dem. Jättekonstigt. Ja. Och sen har jag lite Det här är verkligen också jättekonstigt. Ja. Vattenfall förlorar 700 miljoner på vindkraft, så nu storsatsar de på mer. Ja. Under 5 år så har Vattenfall förlorat miljarder till och med. Ja, men det är så bra med vindkraft. Det finns inte ett företag i hela Sverige som inte förlorar hundratals miljoner och miljarder på vindkraftverk. Nej. Nej. Men nu satsar vi nytt. Men Ny satsning stärker Sveriges klimatomsättning. 6,5 miljarder. Men när de hummar hela duve. Ja, för klimatklivet förstår du. Jaha du. Ja. Kliv åt ett annat håll än mitt förslag. Kan man lugnt säga. Och så kan man undra varför bina dör. Många olika anledningar till det. Här är för Naturskyddsföreningen. De hade inte så jättemycket. Nej, de skyddar nog inte naturen på Naturskyddsföreningen. Inte på riktigt där. De stod att det var bekämpningsmedel. Ja, det kan jag hålla med om. Men de här aluminiumen i chemtrailsen, eller geoengineeringen, det är ju den största boven. Och vad händer då? Då blir de dementa. Då blir de dementa när de får i sig aluminium. Ja, inte bara dem, det blir väl vi också. Men utan bina så kan vi nog säga bye bye. Utan tvekan. Och sen har vi de här LED. Gatulamporna med LED-belysning. Ja, de påverkar också insekterna. Tydligen. Det är synd att de inte kollar upp sånt innan de sätter ut det. Eller är det precis det de har gjort? Ja, hoppar vi tillbaka till vindkraften här. Hoppade lite där. Vindkraftverken. Ja. De är inte heller bra för bina. Absolut inte. Jag ser det väl de här frekvenserna som blir, och sen så kan de bli krocka med dem också. Ja, herregud, de går 300 km i timmen längst ut i vingspetsen som mest. Ja. Och den här bilden har jag snott ifrån en Degerforsgrupp. Jag hoppas att det är okej. Men någon har alltså slöjdat ihop storleken på en vanlig villa i förhållande till vindkraftverken som de har planerat. De är högre än Paris, det här jävla Eiffeltornet. Det ska de ställa runt den här lilla fina sjön. Idioter. I vårat Degerfors. Ja, där ska de bygga, hade de tänkt sig. Ja, det är så vidrigt. Det är redan bestämt. Ja. De erkänner ju inte det, politikerna, men det här går inte att backa på. Det är redan besluttaget, tydligen verkar det som. Och de har ju fina politiker. Den här Johanna Svärd. Hon har gjort en insändare som hon inte har skrivit. Som hon har skrivit under. Ja. Och så fick hon... Var det någon som var girig på va? Det fick de inte bli. Nej, det går ju inte an. Då är hon hotad. Ja, stackars henne. Nej, du vet. De ska nog få problem att gå på gatorna. Och från vind till sol. Hundratals olivfarmare som får lägga ner. För i Spanien minsann ska man ha solceller uppställda där det är olivlundar. Alltså jag såg, hör inte till nu, men jag såg från Kina. Nej, det var Indien. Vad de hade gjort. Där hade de kanaler. Och de har byggt ovanför kanalerna ett tak och hade solcellerna där. Det var, dels så minskade avdunstningen från vattnet. Och sen hölls solcellerna lite nedkylda på undersidan. Jag menar, där är det ju ändå. Varför inte göra sådana saker? Jag tänker ICA-parkeringen. Ja. Fast man kanske ska bojkotta ICA. Men Konsumparkeringen då? Nej, det är bedrövligt. Det här tyckte jag bara var roligt. Ja. Solcellsbidrag, det är alltså reklam. Och så slänger de alltså i en hög. Men det är så där det kommer att se ut sen. För det finns ingen återvinning. Hallå, är det som man tycker att det här är världens höjda grej alltså? Det blir det man lägger på hög. Ja. Signalpolitik känner du till. Du vet, man gör någonting som inte har någon verkan, men man ska ändå göra det för att verka god. Nu är det så att det har visat sig att den här nya lagen då sedan årsskiftet, att det inte längre är tillåtet att slänga trasiga kläder i soptunnan, för det ska istället återvinnas, har visat sig vara verkningslöst. Tyvärr. Ajajaj. Nej. Tonvis med textilsopor skickas istället till förbränning i Litauen, där det förbränns i en cementfabrik. Svensk textil alltså skeppas över till Litauen och så eldar man upp det i någon jävla cementfabrik där istället. Och då säger då Birgitta Losman, som är på högskolan i Borås,
Hon säger att i grund och botten så är det ändå inte fel att skicka kläderna och hålla på med återvinning. Men det vore ju såklart bättre att ha en seriös sortering i Sverige så man kan undvika att brännbart material lämnar Sverige och bränns upp på annan ort. Men det är det som händer. Så i grund och botten är det här ett helvete verkningslöst. Det var ju som de här gröna soptunnorna som du vet man åker till. Man åker med bil, alla åker bil från alla håll och kanter. Det är så här, det ser ut som man klampar in där bland gamla läskpapper och bara det där sörja. Och så kollar man så här, vad tar det här vägen? Och så, vi tar ju de här gröna grejerna så häller vi bara allting i en grej och eldar upp. Vi kan inte hålla på och sortera det sen. Och så, men då är det verkningslöst. Men svenska folket lär sig att det är viktigt med återvinning och sortering. Så det är liksom en liten mental utmaning. Att lära svenska folket att det är viktigt. Gör något som är bra på riktigt. Elda inte upp skiten i Litauen. Ja, hoppar vi till mässlingen. Hoppar lite här. Jag undrar, känner du någon som har haft mässlingen? Ja, jag själv. Ja, jag med. Ja. Känner du någon som har dött i mässlingen? Nej. Vad är det här för jävla hittepå igen? Och sen jättemycket rubriker om det här då, som visar sig, det kanske inte riktigt var så. Nej, men när det står likadant överallt, då är det inte information, då är det propaganda. Ja. Det vet vi ju, det har vi lärt oss. Någon släpper inga detaljer. Nej. Vi ska lyssna på vad de säger om det istället. This case was tragic and really had nothing, I shouldn't say nothing to do with measles, but she did not die of measles by any stretch of the imagination. In fact, she died of a pneumonia, but it gets worse than that because she didn't really die of the pneumonia, she died of a medical error. And that error was a completely inappropriate antibiotic. It was an insufficient antibiotic. When you admit someone to the hospital for pneumonia, what you need to do is you treat what's called empirically, meaning you put them on antibiotics that you think will cover the most common organism. And that's why this case is absolutely enraging. It's infuriating because she died because she got an inappropriate antibiotic. I mean, this is like medicine 101. You put them on 2 antibiotics to cover all the possibilities. It's a really, it's a grievous error. And it's an error which led to her death. Not only did you have several days delay of decline without the appropriate antibiotic, but then when they realized that they were missing the appropriate antibiotic, it took them, as far as I can tell, 10 hours to administer it. And by that time, she was already on a ventilator, and approximately 24 hours later, actually less than 24 hours later, she died. And she died rather catastrophically. As she was declining, she was in a state of what's called shock, and she needed medicines to maintain her blood pressure. And suddenly her blood pressures crashed and she arrested. And that kind of suddenness in an infection suggests some other cardiac event. And in a child like that, with that amount of inflammation, infection, and disturbances in the bloodstream, I can only surmise that she died of a catastrophic pulmonary embolism. It's just... Hittar man ingen mässlingfall så kan man alltid hitta på. Det kan man. Det kan man. Ja. Är det en mamma som kom på CBS, det är en nystation, att de använder en bild på hennes vaccinskadade barn och sa att det var mässlingen. Ja, så kan man ju göra. Ja. Men det är inte rätt. Nej, det är faktiskt inte rätt. Nej. Och jag menar, mässlingen är ju faktiskt jättefarlig. I Amerika mellan 1999 och 2025 så var det 1,1 miljon självmord, 1,5 miljoner överdoser och 17,8 miljoner hjärtattacker. Och håll i det nu, 4 fall av mässlingen där de gick bort. Aj då. Ja, jag förstår och ju. Amerika har ju över 300 miljoner invånare, så det är ju en stor andel av befolkningen. Det är inte ens promille. Nej. Ja, så hittade jag lite grann med monkeypox. WHO har medgett att de kallade apkopporna faktiskt är bieffekt av covid-mRNA-vaccinerna. Det står med bland deras Det är ganska äckligt. Ja. Ja, du. Så var det med dem. Sen genmodifierad mat, det måste ju vara bra. Ja. I viktminskningssyfte och i begränsning av barnafödande syfte. Framförallt där. Jättebra. Ja. I varje fall inte för råttorna, eller på sig. I varje fall för råttorna. Nej, de fick inga barn. Nej. Och de dog. Och de som föddes dog. Ja. Nej, det... Så mycket skit. Så mycket skit. Självförklarande mat. Ja. Och så hade vi polo i Gaza då.
Och när de till och med står på BBC. Ja, jag tänkte säga det. Det här har vi ju vetat länge. Men när till och med de skriver om det. Att det var vacciner som triggade igång polioutbrottet där. Alltså, jag måste ju haft huvud under en sten, för jag har aldrig hört talas om det där RS-viruset förrän sista åren här. Vad hittar de på sånt för? Är det för att kunna bespruta ytterligare någon gång människor? Förmodligen. Har de inte pengar som är nöjda de kör snart? liksom lite grann så här, måste ha liksom under varandra. Hennes dotter höll på att dö. Och jag vet inte, det kanske är jättefarligt. Och nu ska alla nyfödda få det. Koppla liksom ihop det där. Usch. Nej, håll er borta från sprutor och medicin i största möjliga mån. Jag tror det är ett bästa hälsotipset man kan ge. Ja, nu ska de satsa på psykvården i varje fall i Sverige. Men... Ja, mycket mera platser. Och man ska kunna lägga in sig själv också, förstår du. Ska man sköta sig själv också då när man har lagt in sig själv? Förmodligen så får man göra pengar det. till något finns det ju inte längre. Nej. Det är bara till Ukraina. Ja, nej men så är det mycket vårdplatser och sånt där. Men de snackar inte speciellt mycket om hur de ska förebygga det. Nej, men det tjänar de väl inga pengar på. Nej, förmodligen inte. Pillertrillare. Som de här stackars krakarna som är med i det här sadistnätverket 764. Om ni vill läsa mer på det här så kan ni gå in på SVT, sök SVT och 764, så får ni upp en film där de berättar om vad de har haft för sig. Och jag bara säger, nej men de är ju så stackars män, de är så sjuka. De är riktigt skadade. Riktigt skadade alltså. Jag tror att det behöver en kraftsamling till att ta hand om allting, så att man kan liksom ladda upp en liten bättre version av människor. Men det jag reagerar faktiskt på det här, att det står att de är högerextrema. För jag har läst artikeln, jag har lyssnat på filmen. Jag vet inte riktigt var i de får in att de ska vara högerextrema. Okej, de är psykiskt sjuka människor som har blivit lurade till att vara sadister genom nätchattar och sådana här saker. Kan det vara att de är högerhänta? Ja, det är möjligen. Men det ska ju vara så nu för tiden, högerextremt. Extremt ska det vara oavsett. Och här har vi 15-åringar som skulle spränga i centrala Stockholm. Ja, de är nog vad också... bra mår de? Ja, hur bra mår de? Vilken hjälp har de fått tidigare? Ja. Den här hjälpen. För vi inom vården fungerar som knarklangare utan att vi vet om det, säger han. Ja. Det tycker jag. Han hade inte mycket självinsikt. Han vet inte vad han säger. Ja. Men han har rätt. Ja, det har han ju. Betalda langare. Legala langare. Och som sagt, det är klart att unga mår dåligt. Jag menar, jag tror inte den här som håller på våldtog heller mådde speciellt bra. Men alltså, unga tjejer inte kan gå ut utan att riskera att bli våldtagna. Förresten kan inte gamla tanter på hemmet ens sitta inne utan att riskera. Så att, nej, det är ju någonting i vårt samhälle som är snett åt helsike och inte åt höger, utan det är helt fel. Men vi vinner i varje fall. Ja. Stapeln som är 2 från vänster är Sverige. Den som är till vänster är EU. Men vi är värst. Mest inbrott, rån, stölder. Vi är värst. Ja. Hur blev det så här? Ja, nu ska det i varje fall komma till nya lagar. Så nu blir det ordning och reda. Men gud, så bra. Övervakning. Aha. Ja. Och tyvärr säger det väl kanske att det har gått så långt så det behövs. Eller hur man ska säga. De behöver inte ha tillstånd för att sätta upp trygghetskameror. Kalla en stolpe för en stolpe. Ja, utdömda fängelsestraff ska aldrig preskriberas. Nej, men det tycker jag, det håller jag faktiskt med om. Det ska de inte. Varför ska de då dömas ut om de ändå inte gills om en stund? Nej. Polisen får använda hemlig dataavläsning, exempelvis läsa kriminellas sms i flera fall för att förebygga. Hur fan vet de att de är kriminella om det är förebyggande? Ja, det är också en bra fråga. Men vi tillsätter någon mer myndighet så blir allting bra. Jag dör. Nämnden för hemslöjdsfrågor. Betalar vi för sånt? Det gör vi säkert. Men det är som jag säger, jag tror att det finns värre saker vi betalar för också. Men det är ju lite lustigt. Sverige har 367 statliga myndigheter. Finland har 70. Hur klarar de sig?
Ja, det kan ju inte gå. Vi får åka över till han finska stubben och lära upp han lite. Vi kan skicka dit Wallenberg. Han kör kurser i det mesta. Det här tycker jag nästan är kulturanalys. Ja, Skolverket står med på samma rad nästan där. Så nej, det här är lurendrejeri igen. Ja. Och klart folk mår dåligt om de inte kan sätta mat på bordet. De måste gå till en matakut för att ge sina familjer mat. Ja, men det är klart som 17 att de mår dåligt. Vad hände? Men vi övervakar lite. Ja. Och så kan de skriva in sig på psyk. Ja, så blir allting jättebra. Ja, jag tror att de är i fel ändå och jobbar. Jag har en snubbe här på slutet också. Han behöver också ha lite psykisk hjälp, fast inte av den anledningen. Gå jävligt gott. Nu ska ni få en rolig nyhet. Core, som är en av Sveriges största restaurangkedjor som sköter personalmatsalar och lite sådana grejer, har just gått ut med att de byter ut allt smör i hela organisationen. Vi snackar liksom 30 typ restauranger, tusentals anställda och 100,000-tals portioner mat varje år. Byter ut allt smör mot växtbaserat smör. Alltså, det är väldigt stort. Det är väldigt kul. Jag hoppas att det här är första steget för väldigt många kedjor att ta efter dem. När vi äntligen börjar se produkter som är så bra så att du helt enkelt inte märker någon skillnad. Annars skulle de inte göra det. Jag tycker det är väldigt kul. Jag fick precis höra det här. Jag vill gå ut och liksom dela med mig. Jag tycker det var en så rolig grej. Men det säger mycket om vad som faktiskt vi kommer se framöver. Vi kommer se flera. Många pyramider finns det här i världen. Ja, men det gör det. Ja. Det är väl bara en bråkdel av dem ändå. Ja. Det är de som har fått namn. Jag tror inte ens Bosniens pyramider är där. Och definitivt inte de jämtländska pyramiderna. Nej. Fast man får inte besöka dem. Så det kanske är därför de inte fick vara med på bild. De ser inte så himla pyramidiska ut. Nej, jag får nog hålla med om det. Nej. Men förbjudet är det i alla fall att åka dit. Okay. Av någon anledning. Ja, där hade vi de bosniska då. De ser lite mer pyramidiska ut. Ja, fast det finns de som tycker att det är ändå bara en slumpmässig kulle. 3 stycken då i så fall. Ja. Nej, men de har geometri, de är perfekta kardinallinjer och 90 graders vinklar och alltså de är ju bättre i precisionen än de i Giza. Ja. Så och underjordiska tunnlar och stenväggar och luftschakt och jag vet inte vad allt vad det är. Ja. Fast det finns de som säger att ingen trovärdig arkeolog stödjer det, säger de. Nej, alla som mobbar Hancock stödjer nog inte det här. Det tror jag inte. Det roliga är, den här killen som jobbar så hårt för bosniska pyramiderna, kommer inte ihåg hans namn nu. Men han har ju skrivit böcker och en bok består enbart av hur han får AI att vika ner sig. De där står att jag ska vara 30 000 år gamla. Och det kunde de faktiskt, de hittade ett löv mellan 2 stenar. Ja, och det kunde de då datum bestämma. Så, jodå, de har stått där ett tag. Och då är orientering av den bosniska solpyramiden mer exakt än den stora pyramiden. Ja, det sa du förut, ja. Och underjordiska tunnlar. Och jag var och lyssnade på den här karln. Han var jätteintressant. Super. Nej, men ni får faktiskt läsa alltihop och hela texten själva här. Ja. Så det är så. Så det är så. Men sen hördu, det är inte bara pinnar de har hittat under Giza-pyramiderna. De har hittat en hel stad. Ja, det här är spännande. Riktigt. Det är väl sån där inga radar eller lejdar eller vad 17 det heter. Jag varken förstår det eller vet vad det heter. Jag tycker den här bilden är lite spännande. Ja, absolut. Det är lite som Schumann-resonansen. Lite hit och lite dit. Men de har säkert koll. Ja, det hoppas vi. Och det är väl så här de tänker att det ser ut då? Ja. Rum och kamrar och allt möjligt där. Varför var man så intresserad av att bygga under jord? Ja, det blir poolskifte. Så kan det väl vara väldigt bra, för då är det ju bevarat. Ja. Titta på den här killen som kryper omkring. Och skyar med igen. I was watching it like, this dude is on one. He's just down there on his own. That's impressive, man. Like, but hats off to you for actually doing that. All the armchair skeptics sitting there saying this, that, and the other. Here's a guy that's literally getting the sand in his fingernails and going down into the tunnels and finding it. This dirt that is now blocking up that tunnel
is it wasn't there at first. There's hundreds of gated entrances and shafts on the plateau itself. Shafts just full of sand, shafts that are gated, doors that go into cliff sides that are gated. And that was my point. People don't realize how many entrances there are right on the plateau. Some of the footage, I've never seen anything like it. I've never seen any of this footage before of these different entrances, going into these places, into the tunnel to actually get the evidence. Yes, it's blocked off. There is more to this. Again, guys, the ancient stories, the relatively contemporary stories from early archaeologists and explorers, like this is something that seems to have been very quickly hushed up in the modern era. It's real. There are these energy fields where if you enter into them, it's going to make you sick. There are these pockets that it's like radiation almost. You walk into, you get sick. These tunnels it was unbelievable. They were full. I mean, they're 10, 12 feet wide and tall, square. What? The Vatican Museum where the pine cone is, and there's the big, this is all a metaphor for the pineal gland. And they know exactly what's going on. Ja, det var en liten bit heter det. En liten film. En liten filmsnutt. Från en YouTube-film. Och jag delade den på vår Telegram-kanal. Men det är den där i varje fall. Och den där är helt klart mycket sevärd, hela den där. Spännande. Ja. If I told you that those pseudo-archaeology videos you've been watching on YouTube about how the pyramids in Egypt were built were actually right all along, let me show you something which will blow your mind. If sound can levitate objects in this way, what else can it do? Using sound vibrations to oscillate this copper tube attachment, fixed in place by a wooden block, it can cut directly through granite, but that doesn't explain how they moved those huge 80-ton blocks you say. Det är mycket siffror då. Det är det verkligen. Det finns väl inte en grej på pyramiderna som inte har någon mening på något sätt. Perfekt jorden. beräknat på ett eller annat sätt. Ja, inte bara jorden upp mot stjärnhimlen. Ja, är det inte Orions bälte de prickar? Jo. Ja, det är spännande. Jättespännande. Och där var det någon som såg något ovanför. En liten grej. De sa att det var en orb. Jag vet inte. Ja du. Om man tittar med Kinas superradar så finns det en plasmabubbla mitt över pyramiderna i Giza. Och det förvånar mig inte. Spännande. Ja. Sen har vi Sfinxen. Ja. Hål i huvudet. Han har hål i huvudet, Sfinxen. Eller han hade hål i huvudet i varje fall. Ja, konstigt. Sen så la de igen det hålet i huvudet. Ja. Och en bilder från Napoleons ingenjörer i slutet på 1700-talet. De var uppe där och kröp ner i det här hålet. Och där har vi en gubbe. Fy faro. Ja, en gubbe som har krypit ner i hålet. Jag skulle nog aldrig kunna bli sån upptäcktsresande. Nej, men där har de lagt igen hålet i varje fall. Ja, det här tror man ju skedde någon gång på 1920-talet, va? Att de lagade. Ja, det var något sånt där, va? Och här står det. Ja. Den högra bilden. Ja, men reparationen som är troligtvis från 25 till 26 då. Ja. Det är spännande. Ja, vad tror du? Ja. Stargate. Ja, kanske kom hit flygande i en Sphinx. Ja, eller också så vart de inspirerade när de gjorde det rymdskeppet. Ja, så kan det ju faktiskt vara. Det här är ju en liten ovanlig vinkel. Har du sett vad litet huvud hon har? Ja, verkligen. Jag tror att de har nog tagit bort mer än bara näsan. Det finns i varje fall väldigt många olika. De är lite fixerade vid sfinxar överallt. Vi hade ju en i Guatemala förra veckan. Ja. Indien, Assyrien, Kina. Ja. Nej, men alltså det måste ju ha varit någonting mer än bara fria fantasier. Ja. Så är det ju. Så är det ju. Och här har vi en jätte med lång skalle och så har man undersåtarna som är små. Ja.
Och sen har vi en karta. Ja. Det är ett strutsägg. Och det här hittar man i en 7000-årig gammal grav. 7000 år. Och det är en karta över de 3 Giza-pyramiderna vid Nilen. Och det är 2-3 000 före pyramiderna påstås vara byggda. Officiella där, ja. Skulle inte tro det. Och sen är det Atlantis på det här ägget också. Ja, du vet. Men det där med näsan, jag vet vem det var som gjorde det, ja. Du vet det, ja. Ja, det var Obelix. Ja. Det är väl lite mer näsor. Det finns många sådana här avbildningar där de står med en sån där onk framför näsan på faraonerna och det här. Då tror de att det handlar om det gudomliga andetaget, själva kraften som uppehöll själen. Att det är därför de ska andas in där, andas in liv. Ja, det kan ju ligga en del i det. Andningen är ju viktig. Oh ja. Sen har du massa statyer där de inte har några näsor som sagt. Obelix var det framme på allihopa. Ja, han är kvick. Magen till trots. Det funderar på om det kan ha att göra med att efter att när de inte fanns längre, när de var döda, då andades de inte längre. Men det känns ju lite hårt förstöra så fina konstverk liksom. Ja, det är nog något annat tror jag som ligger bakom. Det här är ju också spännande. Det här är ju då jättegamla. Och de kan ju rimligen inte ha hunnit över till andra sidan, höll jag på att säga. Men mellan Ecuador och Mesopotamien så är det ju en väldigt lång resa om man skulle ha gjort den då på den tiden när det var häst och vagn med trädjur. Ja, absolut. Det hade varit jättejobbigt. Och ändå så har de i princip identiska stenuthuggningar. Och det här är ju, alltså våra runstenar då ristar man ju in i stenen. Det här ligger ju utanpå så det är upplyft liksom. Så det är ju otroligt skickligt gjort. Så, nej, det är nog ingen slump. Nej, absolut inte. Den här Betts-sfären, det är mycket svårare att uttala det där. Den har vi pratat om tidigare. Som en kille som heter Terry Betts hittade. Och den reagerar ju när han spelar gitarr och såna här saker. Och den rullar iväg för sig själv och den bar sig åt på största allmänhet. Och sen tog vi NASA den där och skulle göra undersökningar på den. Och så vet man inte riktigt vad som hände. En del säger att han kom tillbaka men då reagerade han inte på någonting. Så frågan någon och bytte ut den. Det gjorde de säkert. Ja. De där NASA litar vi inte på. Inte ett dugg. Men det finns fler. Ja, vi kikar. And a friend of mine, Dennis Hopper's bodyguard, wanted me to come out and see his house. It was way out in the desert, in the middle of nowhere. We went out there and there was a pile of these spheres laying in his yard. How many? Maybe 6 or 7. I don't remember exactly. There was just a pile of them. And I was amazed as I'd never seen anything like these. And I, what the heck is that? And he said, I'd tell you, but you wouldn't believe me. And I said, well, try me. And he said, well, Jim, I swear to God, a UFO came over my house and dropped these out in my yard. And he said, they've been sitting there ever since. And I was amazed at him. And he said, do you want one? You can have one. So I took it. Well, I've had it for over 40 years, so I've seen it do some things that I can't explain. I was laying on my back on my floor, and I was just mindlessly rubbing my feet on the sphere while I was talking to a friend of mine. And when suddenly there was this flash of light, and I was shot across the floor on my back. I was 6 to 10 feet away from the sphere. It knocked me that far away from it. You know, and there's no explanation for that. You think that's alien technology, don't you? Yes, I do. I absolutely do. That's a huge claim. I can't imagine what else it is. I just can't imagine why something like this moves around, why it would flash light. But I have since seen videos on the internet of spheres just like this one flying in the air, doing all kinds of things. And apparently they're all over the world. Och det finns sådana där inga sfärer överallt. Sitter du och svär? Ja, jag sitter och svär. Ja, men jag vet inte. Jag vet, om man söker på sådana på X så får du liksom en uppsjö
av filmer på såna här. De har liksom massor av folk som har filmat dem över hela världen. Ja, den första som vi har gått förbi redan, den var från Bangkok. Och den som går här, den är från England tydligen. Ja. Så helt rätt. Nej, massvis är det. Intressant. Ja. En del filmer är bättre och andra filmer är sämre. Men det som är intressant är att det är så många. Så man har ju svårt att tro att allt detta kan vara fake alltså. Den sista är från San Diego. Den har mössa på sig. Ja. Jag tror den fryser lite med örat. Ja, så kan det vara. Ja. Men vi har en här som är riktigt... Ja, det kom nu i veckan den här. Ja. Riktigt skarp och fin. A USO or a massive ship out there and that Fata Morgana optical illusion, but this one is no optical illusion. I'm calling this one of the best daytime sightings of a metallic sphere ever. It just nothing even comes in comparison on how clear and rock solid this footage is. Everything matches up. We're looking at a solid sphere just moving across the sky. And it's not a balloon, guys, and it's not a drone. We don't see any means of propulsion. There's something intelligent behind this, and it's so fascinating. And again, your comments right now, do you guys see any manipulation? Can you give us a big thumbs up if you believe in the chat that this is manipulated with AI or CGI? I don't think so. We're deeming this. Den sista där, den snodde jag från Third Face Moon. Jag kan inte uttala den ens en gång. Men jag snodde den därifrån i alla fall. Ja, känns det bra? Ja. Jag undrar, är det dags att börja prata om träd snart? Ja, men det kan det väl vara. Ja, eller stubbar. Ja, alltså en sån där stubbe, det åkte jag förbi när vi flög över Reykjavik. Jag har bild på den. Ja, fascinerande. Jag tycker det är dags. Ja. Trees create hexagonal cell walls, not volcanoes. Just look at these cell walls of a tree. But they tell us what our own eyes see are just some ancient volcanoes. Ancient hexagonal spewing column volcanoes, making remains that look exactly like trees. And it's not just the tree stumps that remain. You can find the evidence everywhere of this, scattered through the hills in the much smaller forests of today. Or we just build right on top of the tree stumps and don't even notice. But when you make the comparison, it's clear. We are but the ants, walking on the remains of a much larger past. They told you to reject the evidence of your eyes and ears. It was their final, most essential command. Think carefully about that line from 1984. It's essential for you to not know a thing about this realm we live in. For this prison, which its walls are built on the illusion of freedom, where the prisoners never see the bars on the cages, giving them the illusion of freedom. That is what our modern society is, an open-air prison, where the prisoners never see the bars on the cages, keep us blind of our history, our true origins and true natures of this realm. Those are all of our invisible shackles. Question everything, friends. Vi har ljud. Om man inte pratar om trän och stubbar. Ja, som är jättestora. Som är jättestora. Så kan man prata om människor som är jättestora. Ja, det jag kan tycker man. att det snart att det är dags att det kommer lite sånt i mainstream också. Ja, de har ju pratat om att Hitler inte dödde när han dödde. Ja, det har vi pratat om för länge Ja, det är ju gammalt. Och det här har vi också pratat om länge. Ja. Så kom igen nu. Ja. Vi vill veta mer. Does anyone else feel like they're just too aware of everything? I can't shake this feeling that all of this, our entire human experience, is just temporary, constructed, and ultimately meaningless. Like I'm seeing through some veil that others can't. Think about it. The days of the week, someone just arbitrarily decided this is Monday, this is Tuesday, and we all just accept it. It's all made up.
The guy that made up currency and street names is no smarter than me or you. Money is just literally paper that someone decided this is valuable, and we all just agreed. We're following systems created by regular people who happen to come before us. I find it fascinating to watch people rushing through their day, stressed about deadlines and status and possessions, completely unaware that they're playing a game they never chose to join. They're so caught up in the matrix of social constructs, they never question any of it. But once you see it, you can't unsee it. And sometimes I wonder if ignorance really is bliss. This story and who have studied the subject know that Adolf Hitler didn't kill himself in a bunker in Berlin as the Red Army closed in. I think that's, we all know that was a fabricated story, or if you watch the show, you probably understand that. Hitler actually fled Germany weeks before that using a group of underground tunnels that led to an airstrip. And that airstrip was flown. He was flown from Berlin out. It took submarines, or multiple submarines that were used, U-boats that were then sent to Argentina. In other words, Hitler lived for nearly 2 decades more in Argentina, along with vast numbers of the Third Reich. Well, now Argentinian President Javier Milei has just ordered the release of all remaining documents on all of those Nazis who fled Germany and moved to Argentina after World War II. Basically, it was almost like a second base of operations in Argentina. If you're not familiar with that, like basically the Third Reich operated out of Argentina and Germany. And many of them, including Adolf Hitler, lived in Argentina well after 1945. Most people know that Hitler lived out his days in Bariloche, Argentina, until he died there in the mid-1960s. Yes, you can read the CIA documents about this, the FBI documents also about sightings of Hitler in this area. They knew about it. Of course they knew about it. It was largely facilitated, I think it's safe to say, by the United States and its allies. Operation Paperclip, anybody? Quid pro quo? Also, if you look into this, the skull that is held in Russia that was supposedly the remains of Adolf Hitler with a bullet wound in it is female. Yeah. So when you look for proof that Hitler did in fact kill himself in the bunker, you are going to find a lot of dead ends. Yeah, and all you need to read, you can read a great book on this called The Gray Wolf. It's a great book. There's many books written about this now. But yeah, the skull, the fragments, they ran the DNA tests on it, and the Soviets allowed them to do this testing. And even Stalin openly talked about that Hitler lived, that he was not there. So Stalin even knew about it. It's widely known in Argentina, by the way. Well known that Hitler sired 2 children while he lived in Argentina after the war. 2 girls. Wouldn't that be something to learn where Hitler's children are today? Like Hitler's descendants? That'd be interesting. Maybe we'll learn that in those documents as well. But we'll be watching this story. I'm fascinated. It seems like there's an open era of transparency. Ja, oj, det var det någon som kom. Den ska vi stoppa in igen, tror jag. Vad var det för något? Det var 2 i stav. 2 i stav. Ja, det kan man ju säga. Tittar ut över en ny värld. Ja. Gud, man ska veta att det står inte still där ute. Nej, men det vi undrar över idag, det är det här med Hitler. Ja. De pratar ju om att han fick 2 döttrar när han var i Argentina. Mm. Och vi undrar, kommer vi att få veta något mer om de här? Ja, vad har universum att berätta? Ja, de här döttrarna. Känner vi till dem kanske? Kan det vara så att vi gör det? Det finns ju en hel del olika konspirationsteorier. Och de brukar vara sanna. Så att... Ja. Mm. Vi nämner ingen så. Har vi ingen nämnt? Nej. Titta, där kom det en till. Förlåt att jag är klantig. Vi får ta det. Ja. Det går så bra. Så, ska jag kupera lite. Var ska jag lägga den där då, tycker du? Där? Jag hade lagt den där så du skulle veta vad som var rakt. Jaha. Var ska jag lägga den då? Ja, prova med att lägga den någonstans. Där? Ja, där är ingen som ser den, så där är riskfritt. Ja, där då? Men jag vet inte var du... Jag kan inte... Ja, du får väl engagera dig lite. Vi har en parsystav i varje fall. Ja.
Och vi har en Empress, kejsarinna. Och vi har S i bägare. Tre svärd. 7 bägare. 2 mynt. Och 10 mynt. Ett litet ja. Ja, och där har du väl ett jättebra ja. Där har vi ett jättebra ja. Jag tänker på att representera frågan där. En liten page i stav. Lite eldfängd och det kan gå undan lite grann där. Och sen är det ju någon som inte är kanske riktigt så stor. Jag tänker om jag ska hyra in en hantverkare han är ingen expert för han är nybörjare. Men, så det kan ju vara att de här damerna känner vi igen fast de har inte varit så bra. Som om pappsen hade varit där då. Ja, vi har kejsarinnan där i varje fall som står ju för överflöd. Kanske kommer ett överflöd av information. Eller vad ska man säga om henne där? Ett ja och nystart i dåtid i varje fall. Men i dagsläget finns det en massa lögner. Lögner och rökridåer. Ja, och jag tror också att det tror jag att korten säger. Och jag tror att korten säger att de mår inte så bra. Nej, det gör de säkert inte. Det kan ju vara lite hett om öronen snart. De vill gärna lägga ut lite rökridåer i varje fall. Yes. Mycket information som är intressant. Det finns ju flera val också. Vad ska vi välja liksom? Vilken sanning är det som... Vad kör vi på den här veckan? Vad kör vi på den här veckan? Typ lite sådär. Ja, det är samma sak här. Står och velar lite fram och tillbaka. Ska vi inte? Ja, och jag bara känner det är 2. Det är 2. Det är 2. Så det är 2 brudar. Och här har vi familjekortet. Ja, lilla familj, eller stora familjekortet. Stora familjekortet. Ja. Och det är 2 hundar och det är 2 kärringar. Ja, det kommer, hela familjen kommer att... Det kommer nog exponeras, ja. Men så kan man nog kanske tänka. Jag tror att den där inte står för någon suveränitet och någon välstånd, utan det står nog mer för att markera det feminina. Kan det vara? Nej, det får nog ta lite mer. Ja. 10 mynt. Eller vad säger jag? Dam i mynt säger jag. Det verkar som att de har i alla fall god ekonomi. Ja, det har de säkert. De sitter stadigt. Ja. Med materiella tillgångar. Och vi tittar där så vi ser dem inte. Nej. Då har vi 3. Kan de ha 3 döttrar? Det kan han nog ha. Det kan han nog ha. Eller också ägnar de sig åt någonting annat. Ja, min tanke drogs ju direkt till adrenokrom. Ja. Faktiskt. Och är en av dem som vi tror dotter, så har de väl ganska uppenbara problem med kroppen. Absolut. Absolut. Det får man tydligen. Väldigt skakig skulle man kunna säga. Shaken Steven. Ja. Men hur får vi in segertåget här då? Det känner jag var svårt. Ja, det var det verkligen. Men de slåss väl? De slåss för sin överlevnad. De slåss för sin hemlighet. Och hittills har det väl varit framgångsrikt? Ja. Det kommer nog att komma en del, men som sagt, jag kan inte veta riktigt vad som är sant. Vad man ska våga tro på. Nej. Men så är det ju alltid. Ja. Ja, nej, men ta ett avslutande kort som får liksom sätta... Ja, det är
nystart på det där. Ja. Vi kommer nog att få veta väldigt mycket. Nya äventyr. Ja. Mm. Och när vi googlar i fortsättningen så kommer det inte att stå att det är en konspirationsteori. Det kommer att stå att det här är fakta. Mm. Ja, det tror jag kortarna säger. Så känns det. Ja. Då var det slut för idag. Heil Hitler. Nej, jag menar... Nej, säg inte det för allt i Det var världen. lite roligt att få säga så. Ja, vi får se vad vi får ihop nästa vecka. Ja. Antingen får vi ihop något eller också kanske vi inte får ihop något. Man vet Vi aldrig. har inte en aning. Nej. Men hörni, trevlig helg. Ja. Och ha en god kväll. Ja, hej då. Hej då.